så att det trampar på. Ska jag ta det med händerna eller? Nej. Nej, jag ska gå iväg med den. Får jag hålla i Kaj? Nej. Jag ska gå iväg med den. Filmar. Nej, lite efter den. Den ramlar ju ett bo. Den har ramlat av ett bo. Jag tänkte sätta den på en gren någonstans. Du går inte efter. Kom då. Kom då. Kom då. Den kan inte gå Kom då. Kom. Så. Så. Nu